Öskevikens blötängar bearbetas idag maskinellt. Förr gjorde man det här arbetet för hand. Kor, hästar och får hjälper också till att hålla vegetationen nere. Men vi tar ser du så den kan flyga också. Kan de flyga? Det är de enda djur vi har. Ja. Samla på dem. Kolla, kolla! Sen! Där är det en djur. Ja, jag ser, ja, där! Åh, oh, där är den där! En ryggsimmare, en ryggsimmare. Ja. Det där är jätta, det är jätta! Simma, vi tar den. Det handlar ju väldigt mycket om hur man bedriver natur- och miljöundervisning i skolan idag. För att göra det intressant. Jag menar, det går inte längre att bara göra teori utav det. Utan vi måste jobba med verkligheten. Och där upplevelsen är absolut en av de viktigaste byggstenarna. Och det ska vara positivt, det ska vara kul och ja, lustfyllt. Och där hela kroppen är med. Så att jag tror att det ska grundläggas när man är liten. Lär man sig tycka om naturen och se det som en tillgång och någonting härligt, då kommer det igen när man blir vuxen. Naturskolans viktigaste uppgift är att väcka barnens intresse och känsla för naturen och ge dem positiva upplevelser. Bra. Grymt bra. Ja. Oj. Vi har ungefär hittat 20 stycken. Ja, bra. Vi har jättemånga nu, eller jättestora veckor. Så att ni har insett att om det blir 20 minusgrader och vi var kungsfåglar, då hade nästan ingen av oss överlevt, eller hur? Nej. Kungsfågeln är Sveriges minsta fågel. Den är 9 cm mellan näbb och stjärtspets och den väger bara 7 gram. Sträng kyla och brist på mat kan göra att stora delar av populationen dör. Askeviken är ju helt klart någonting som går att utveckla mer. Guidade turer med ornitologer som är betydligt mer kunniga än vad jag är.